Leila Kay med Electric. Katarina från Lund önskade till sin syrra som fick en liten flicka i måndags, och Katarina blev moster för första gången, och det var grymt. Kunde man få. Sverigesradio.se/P3 är adressen för den som vill önska låt. Jag har inte glömt att du har någonting på gång, David. Jag vill bara snabbt ta några sms angående den här listan. Ja, för jag läste precis det. Och de är ju fantastiska. Som vanligt skriver någon mejlar och skriver: hallå, Bon Jovi spelade ju i Sverige i somras som marknadsföring för sin nya skiva. Häng med nu för tusan. Okej. Ja, det är folk arga. Det borde vi hänga med mer. Och det är det som påpekar att han har varit i Sverige. Någon skriver också så här: åh, ni är så tröga. En artist lever mestadels på sin katalog, alltså låtar, hits. Hur många har Bon Jovi jämfört med Taylor Swift? Da. Ja, det är trögt. Thank God you're pretty, puss. Ja, det tror vi lever mycket på vårt utseende vi. Radio. Johanna i Malmö skriver: Bon Jovi turnerar just nu. Min amerikanska styrfamilj såg honom förra veckan. Sjukt poppis. Hur fan skulle på någon slags nostalgisätt. Ja, hur skulle kunna veta att din amerikanska familj gick och såg honom förra veckan? Det är helt omöjligt för oss att veta. Vi kan inte hålla koll på amerikanska turnéplaner. Vi kan inte det. Någon annan skriver: Toby Keith är fan bäst, puckon. Det var också någon som skrev: Toby Keith var i Skavlan nyligen. Jaha. Eller någon gång. Jag tappade bort det sms'et precis. Ja. Okej, men tack för att ni är med och påpekar såna här saker som vi så slapphänt inte har koll på. Ja. Man kan inte ha koll på alla som är med i Skavlan. Det går inte, det är omöjligt. Nej, trots att det finns play-alternativ. Ja, men det där är ändå, det finns ju så mycket annat om man nu ska kolla någonting på play. Nu kör jag den här, oavsett om ni vill eller inte. Kör. Så här är det. Det här är väl typ en drömmen. Så här att, alltså, man har alltid drömt om att hitta en skatt när man var liten, eller hur? Att man skulle hitta alla, man har alltid frågat så här: om du hittade en miljon i skogen, vad skulle du göra då? Skulle du behålla det eller inte? Ja. Detta har hänt. Så här, under måndagskvällen slog en rånare till. Nej, helvete, idag är det osynk allting här. Ja, det här var det jag skulle ha. 24 stora guldtackor låg kvar när personalen skulle städa på flygplatsets toalett. Ingen har gjort anspråk på guldet, och nu utreder myndigheterna i Kalkutta. Alltså, de har hittat 24 stycken guldtackor inne på en toalett i en flygplats i Kalkutta. Det är någon som tänkte städerska och fick kalla fötter. Nej, det går inte. Jag kommer aldrig få ombord det här. Jo, men vilken ärlig människa. Det är väl sjukt, alltså, om du skulle hitta inne på en, och du är städerska på en flygplats i Kalkutta och bara: ja, det här är ju inte mina 24 guldtackar. Eller kanske inte var 24 från början. Gud vad jag inte tror på människor, märker jag. Men alltså så här, jag tänker att det är, alltså, det är så logistiskt problematiskt. Hade man hittat en kasse med pengar, hade man ju ganska lätt kunnat bara ta den utan att någon märker. Men 24 guldtackor, även om du jobbar på flygplatsen, tänker jag att det är svårt att så här smyga ut och bara... Ja. Nej, men jag har en liten vagn. Ja. Inget konstigt. Jag tänker att det är så svårt. Man måste nästan vara ärlig. Man kunde ha tagit en i och för sig. Ja, men det kanske hon har gjort också. Ja, det är i och för sig 44 kilo eller någonting sånt där. Nej, 70 miljoner rupier var det värt. Det är alltså 60 spänn. Nej, det är alltså 7,5 miljoner kronor. Men... hittar de in på toaletten i guldtack. Men så här, och jag fattar ju så här att man kan vara stressad till plan. Men alltså, om man har nu det som bagage, så känns det ju som att det är någonting som man... Alltså, jag har ju behövt gå på toaletten och varit stressad till plan. Men det hade man ju inte glömt. Nej, det låter nästan... Det borde man inte göra. Men hur mycket väger en guldtacka? Är det 1 kilo eller? Är det så att, de gör guldtackor per kilo? Eller räknar de på något annat? Vet jag inte. Jag tänkte att det var 1 kilo, men det kanske inte är. Det kanske är någon särskild guld. Men låg de i... För jag menar, jag tycker en annan grej som är viktig att ifrågasätta här. Flygplanstoaletter är ju så små, så att de är så små. Hur fan får man... Ja, men flygplan. Men inte, det är men det här är på flygplatsen. Flygplan. Är det? Flygplanets toalett. Åh, herregud. Ännu mer intrikat. Ja, verkligen. Kan man göra om en prata? Kan man gå om från början? Kan det här slopas? Nej, nu finns det här i allas huvud nu. Vet du hur man gör det? Nej. Man väntar 2-3 veckor och kör samma grej igen. För då har de flesta glömt det. Är det så? Ja. Okej. Men du, då spar jag ner den här då, på skrivbordet. Så tar vi dem, låt oss säga 3 veckor. Ja, så kan jag tänka på den lite ses mer. Ses här igen då, vi 3. Ja, det gör vi. Det är bra. Kul.
Lodd med Royals. Vi har fått några sms angående vad en guldtacka väger. För att vi gissade på, är det ett kilo per tacka? Men vi var ju inte alls ens i närheten, verkar det som. Var det inte? För de vad sa du? Om du mumlar hör jag inte, du måste prata jättehögt. Jaha, de här tackorna i, som ni pratar om vägde ett kilo styck. Det var 24 stycken, det var en flyg. Ah! Mycket bra, för att här är det folk som... Och då mejlar de om tackor från... Gud. Min sms är lite sjuk idag. Jag ber om ursäkt, allting försvinner. Direkt, jag ska läsa något. Den här Jona som skriver att guldtackorna som tillverkas av Boliden väger 12,5 kilo. Ja, och det är fler som menar att de väger 12,5 kilo. Mm. Det var ett par tre, nu försvann. Volymen på en tacka är 0,65 liter. En liter guld väger 19,3 kilo, vilket är lika mycket som ett femårigt barn. Det kanske är, det beror på vilken det är. Men då kanske inte det här... Men enligt Kristoffer så vägde de guldtackorna som vi läste om ett ja, precis. Länge. Ett kilo. Kan inte prata? Vill jag upp och gå hem? Fick den känslan? Men det ska... Fick den känslan? När man röste över mig. Tappade allt. Men Martina, du kan ta det lugnt Martina, för jag kan läsa ett... Det här är ju faktiskt, det är Sofia som skriver, och det här kommer jag på och tänker att det är synd att det här kanske kan svara till imorgon också, vad man har hittat på plan. Hej på er, jag jobbade på Heathrow som 19-åring 1996 och hittade en dag en taxfree-påse med några spritflaskor. Dum som jag var lämnade jag in dem till min chef. Nu efteråt undrar man ju var den hamnade till slut. Fick höra från en jobbkompis att jag absolut inte skulle berätta om jag hittade något liknande, utan bara smuggla hem i min väska. En annan dag hittade jag en taxfree-påse med en stor och fin nallebjörn i, så den behöll jag. Jag har kvar den fortfarande och nu leker mina tre döttrar med den. Hälsningar Sofia. Förresten, jag är bröllopsfotografen som önskade låt igår. Nej, men, det var roligt. Kul, Sofia. Allt hör ihop. Alltså, det slår mig att vi för ett tag sedan, jag minns inte hur länge sedan, så pratade vi om den här, det var också en lista på konstigaste grejer flygplanspersonal har hittat på flygplan. Mm. Jag vet att vi har tagit upp den för inte så himla länge sedan. Och då var det ju... Det var ju superkonstiga grejer. Ja, Men vilken nitlott på något sätt. Att hon inte tog första påsen. Ja, visst. Ja. En nallebjörn känns mer såhär... Ja, fast å andra sidan... De där spritflaskorna har nog varit slut vid det här laget. Men nallebjörnen finns fortfarande. Ja, det är... Och glädje till hennes barn. Den är tråkig väldigt länge. Ett fint sätt att tänka. Istället för kul väldigt kort. Ja, precis. Vi har full med Nej då. Vi ska inte sitta och förespråka så på det sättet. Nej, naturligtvis inte. Det är ju skämt. Skämtsamt alltihopa. Ja, nej, men det är... Och sen så har vi en nostalgisk 90-talist hört av sig också. Och skriver... angående Jon Bon Jovi. Han har ju producerat musik och hits som är bestående på ett annat sätt än många stora artister gör idag. Mycket ny musik är ju smörja som spelar in på att det är något nytt eller häftigt för stunden. I hans fall kan det vara att han äger delar av musikbolaget som han tillhör också, och att han producerar andras musik. Ja, huvudsaken är att jag fick klaga på dagens skitmusik i alla fall. Roligt att det är en 90-talist. Mm, visst. Som tar i så. Mm. Det var faktiskt kul. Undrar om det alltid har varit så. Att man har i nutid klagat på att det är skitmusik. Och att det här är inte riktig musik. Det är säkert. Alltså, vi fattar ju liksom, tillbaka till 50-tal. Men alltså, 1822 var det så också då. Ja, jag tror jag. Att det är så här, men vad du kan ju inte... Men vadå, så nät? Skärp dig! Ja. Vad är det för nymodighet? Det här är djävulens påfund. Ja, det gör jag. Ja. Så tänker jag mig. Skärp! Ja, det här med Aine Klein i nattmusik, det är fy fan. Alla hade varit på min tid och slänger de där perukerna. Ja, nej, men det så är det nog faktiskt i alla tider. Det kan vi ändå slå fast att det var lika alla tider. Tänk liksom Elvis när han kom. Det var ju djävulens musik och knark med knän och allt möjligt. Och nu sitter små pensionärer i sina Volvo-bilar ute på landet och sätter på sin skiva med Elvis bara för att det är den enda gången de får chans att höra att... Exakt så. Ja. Kolla på det här, lyssna på det här då. Ja, apropå 1 miljon. Jag fick 1 miljon av min bästa vän. Han lovade mig det den dagen när vi var stupfulla. Han skulle nämligen ärva en hel massa miljoner. Han höll sitt löfte. Nu bygger jag min familjs dröm med pengarna. Kram Ulf. Kan vi få numret till honom? Men händer det på riktigt? Är det här sant? Alltså det låter ju som en typisk... Ja, men fast det måste ju ha varit massa miljoner då. Supermånga. Men ändå, det är helt sinnessjukt. Ja. Jag vet inte om jag skulle kunna ta emot det. Nej, alltså om det blev väl så konkret. Här har vi någonting att snacka om. Vadå? Och dra vidare. Lovat på fyllan, ja. Ja.
Ja, men också ska ha emot en miljon om en kompis. Jag har ju fan kontrakt på det. Du är ju spotter den här servetten. Kommer inte ihåg. Eller hur? Och hur påverkar det? Men det låter nästan för bra för att vara sant. Men det har väl att göra med hur många miljoner de har. Om de vinner de ärver två miljoner och ger bort en, då skulle jag säga nej. Vinner de 50 och ger bort en, då säger jag. Men är det där gränsen vinner går för att du ska ta emot en miljon? Vinner de 20 och ger bort en, säger jag. Ja, men om vinner de vinner 4? 4,2. Nej, men då skulle jag vilja ha 50 000 åtminstone. Ja, men du skulle inte ta en miljon. Så det går en gräns där någonstans. Ja, eller 100 000 skulle jag ta. Det finns en ekvation i alla fall om på det här. Ja. Skönt. Då kan vi göra en egen 5%. 5%. 5% är det. Det är 10%. Åh, den där blicken, jag älskar den blicken som är så här. Fan att någon kollar mig. Kolla upp i taket snabbt. Se ut om att du tänker. Vem ger miljonen till då? Mig. Sin bästa vän. Ja, mig. Eller någon som behöver pengar. Ja, just det. Ja, det är också, det måste vi också ta med i ekvationen. Ja. Kan man då fråga sin bästa vän? Man kan ju inte ge en pengar till någon som redan har pengar. Eller kan man inte det? Du har ju mer pengar än jag, bara för att jag ärvde nu 3 miljoner. Ja. Ska man ge då? Du har ju redan. Nej, det är så men kan man be sin bästa vän om hjälp då med att bygga ut altanen ifall han har läckt ner pengar? Så, du kan bara hålla här lite också. Så här, det också. Det är en miljon och att jag ska hjälpa. Och så kan han komma och hjälpa. Har jag köpt ut sig nu från allting? Kan är man de fråga honom fortfarande vänner de här kan man undra. Ja, de är bästa vänner men han kommer aldrig ställa upp på något kanske. För det har han köpt sig ur. Jag vet inte hur det funkar. Men det är många frågor kring det här. Alltså det är någonting kommer ju streta emot nästa gång han frågar om hjälp. Mm. Alltså speciellt precis efter han har fått den här miljon. Sitter du och skrattar åt något annat nu? Det är helt men det, otroligt. Nej, men det är inte något annat, det är på samma. Jaha. Det är alltså Anders med Z som skriver om man hittar en guldtacka så är det bara att tacka och ta emot. Fan alltså. Det funkar fortfarande. Ja, det gör den. Tackar vet jag Gotland. Vilken resonans det blev. Det var skönt med lite äkta humor. Ändå. Ja, okej. Okay, men nästa imorgon så kanske jag har något kul att säga. Det vet man aldrig. Pratar du för Anders nu eller?
med Out of Mind. Imorgon pass till Petri. Den här morgonen har du varit ganska liksom på med att sjunga med i låttexterna. Och det visar sig att du kan ju många av dem också. Ja. Du kan vissa uttryck då. Det var låtarna. Svårt att sjunga. Sådana där. Du låter ju initierad när du liksom... Jag kan säga att det var riktigt svårt att sjunga med i Electric. Mm. Ja. Då tog du ändå... Vad fan är det där? Jaha, jag trodde det var en dörr som knackade. Det är någon som borrar där. Eller? Får man göra det i radiohuset? Nej, får man inte göra. Nej, det är någon som kommer att få jädra reprimand. Isolera. Tyst borr. Vilken konstig grej. Ja, det var väldigt högt. Det låter som att det är nära. Ja. Nej, men det var lättare att sjunga med. Måste vi dö? Vi ses väl någon dag. Men dessvärre livet blir bättre när man vet vad man ska. Den var lättare än Eddie Snap Now. Leila K loves you. Ja. Och då hade du ändå texten framför dig när du ändå gjorde såhär. Då läste du ändå. Ja. Du sjöng den till Crazy Frog-låten i ditt huvud. Då är det svårt alltså. Då är det jävla svårt. Man säga. Men ändå ett gott försök. Och det här är också med text alltså. Exakt. Ja, precis. Men då är det en svår låt. Lättare än andra. Och jag menar, det är inte lätt att rappa. Det har ingen sagt någonsin. Nej, det har du bevisat. Kan du säga. Alla i studion här är en belägenhet att hålla med dig. Det är verkligen inte lätt att rappa, även fast vi trodde det innan du började. Det är svårt.
Bergström med Pappa Toé. Nu blir det alldeles strax PP3 med Linnea Wikblad. Och så blir det ju, ja, vi slänger in Petra Nyheter också med Karro.